Jag går just nu över E20 mellan Mariestad och Hova. Det är ju en stor motorväg, men här uppifrån så märks det knappt. Det är för att det här är en ekodukt där djuren kan ta sig över vägen säkert. Vägar och järnvägar bildar ett stort nätverk som sträcker sig ut till alla områden som vi människor använder. Men när de gör det så sträcker de sig också genom skog och mark och bildar barriärer för många djur. Och det kan orsaka många negativa ekologiska konsekvenser för de djuren. Alla platser som djur kan använda för att säkert passera en väg eller järnväg kan hjälpa till att bryta de här barriärerna. Allting från små 3 meter breda tunnlar till de här stora 40-50 meter breda ekodukterna kan vara potentiella passager även för stora däggdjur. Det är kanske inte är möjligt eller ens nödvändigt för alla passager att se ut så här, men om de som fattar besluten vill bygga olika typer av passager av olika storlekar så är det väldigt viktigt att veta hur de olika passagerna fungerar. Under det senaste året har jag gjort mitt examensarbete om effektiviteten av olika passager och hur den kan påverkas av om det är en överpassage eller underpassage, passagens bredd och längd och mängden mänsklig aktivitet i passagen. Jag utvärderade effektiviteten hos 18 olika passager runt om i Sverige genom att analysera bilder av djur som var tagna med sådana här rörelseutlösta kameror som placerades både inuti passagen och utanför passagen. På så vis kunde jag bestämma effektiviteten genom att jämföra aktiviteten med djur inuti passagen med aktiviteten hos djuren utanför passagen. Utifrån bilderna kunde jag bestämma effektiviteten för älg, rådjur, dovhjort, kronhjort och vildsvin och även för några mindre arter som räv, grävling och hare. Och för alla de här arterna var det flera olika typer av passager som fungerade mycket bra. För älg och rådjur samlade jag in tillräckligt med data i min studie för att kunna statistiskt testa hur de olika faktorerna påverkade effektiviteten hos passagerna. Mina resultat antyder att överpassager fungerar bättre än underpassager för både älg och rådjur. Det kan bero på att överpassager upplevs som mer öppna eller att det blir ett annat förhållande till störningar från trafiken. Än så länge så kan vi bara spekulera. I min studie hade bredden ingen stor påverkan på effektiviteten hos passagerna. I andra studier så har det varit den viktigaste faktorn, men här så kanske andra faktorer hade större påverkan. Enligt mitt resultat så var effektiviteten för älgar högre vid kortare passager än vid längre, men även den här effekten var väldigt liten. Mänsklig aktivitet hade en positiv påverkan för effektiviteten på älgar, men en negativ påverkan på rådjur. Måttet på mänsklig aktivitet som jag använde i den här studien var väldigt grovt och tog inte hänsyn till tidpunkten för aktiviteten eller typen av aktivitet. Och trots det så fanns det en stark effekt. Det är mer intuitivt att anta att mänsklig aktivitet skulle vara störande och ha en negativ inverkan på effektiviteten, men mitt resultat visar att så kanske inte alltid är fallet. Det skulle behövas mer detaljerade studier av interaktionen mellan djur och människor i passager för att bättre förstå mekanismerna bakom de här resultaten. Om målet är att minska barriäreffekterna för älg, rådjur och annat klövvilt så är det kanske mer effektivt att bygga mindre överpassager än att bygga så här stora ekodukter eller underpassager av samma storlek. Det kan också kanske vara en bra idé att minska mänsklig aktivitet när det är möjligt, även om vi inte helt och fullt förstår effekterna av det än.